Hej allesammans och välkomna tillbaka till Kirby's Sims och nästa avsnitt av Let's Play Paradisa. Där vi förra avsnittet slutade med att Amelia var på stranden. Nu är det nästa morgon och hon sitter och äter frukost. Jag undrar hur många avsnitt av den här Let's Playen som jag har startat med att hon äter frukost. Egentligen. Det känns som en klassisk början, men det är väl också viktigaste måltiden på dagen och en bra start på dagen och så vidare med frukost. Så varför inte en bra start på ett Let's Play-avsnitt? Tänker jag. Så hon är uppe och det är en ledig dag idag. Så hon har två lediga dagar nu. Åh, börja med lite dans här. Bra, oj, oj. Aggressivt. Ja, varför inte? Hon känns sjukt peppad på lite helg så. En söndag och måndag helg istället för en lördag söndag helg. Ja, det blinkade här, men det var spelet som undrade om jag ville köpa en butik. Absolut inte. Vi byter kläder. Vad ska vi ta? Vi tar det där. Och sen är det väl kanske nice att spela lite schack. Städa bort. Konstig formulering. Jag antar att det blir att de nollställer schackbrädet, men skum formulering. Hur som helst. Så vi ska kanske äntligen uppnå den här nivå 8 i logisk färdighet som jag har jobbat på i snart 2 veckor i spelet. Vad är det här? Ja, en stock. Okej. Okay. Så det har tagit en otrolig tid, men nu är det väl ändå dags att få det fixat en gång för alla så hon kan bli befordrad. Tänk att hon har spelat, eller ja, gjort 2 spelveckor utan att få en befordran. Det är ju otroligt. Gud, det ser så härligt ut här i omgivningarna. Vilken underbar dag. Nej, så det är verkligen, verkligen dags. Och jag tror att vi kommer kunna få det ganska fort efter att hon har hoppat upp i nivå här. Nu ska vi se. Det gick fort nu här på slutet tycker jag. Oh, yes! Öppnade logiknivå 8. Yes! Bra, äntligen! Då kan vi klättra lite grann i karriären igen. Ska ta hand om växterna lite grann här. Skörda det som går att skörda. Bra. Jag tror de här nog inte värda så mycket pengar. Hon får inte alls ut mycket pengar på sin trädgårdsfärdighet än så länge. Men det tar inte så där jättelång tid att bygga på den heller i och för sig. Just det, jag kom på att hon är ju en kreativ sim och hon gör ju inte så mycket kreativa grejer. Och jag tänker mig inte att hon är en sån som målar på staffli, för jag känner att det passar inte riktigt till henne så. Men det slog mig att den här ritplattan som finns, vi ska se vart den är någonstans, att den skulle hon kunna faktiskt teckna lite grann på. Det är nog i den här kategorin. Ska vi se. Här va? Digitalistiskt skissblock. Digitalistiskt. Digitalt kan man väl säga. Men där kan den ligga. Det är säkert en sån här pryl som kommer försvinna. Typ ur hennes katalog eller ett gäster bär iväg med den och sådär. Jag får försöka hålla lite koll på den. Men jag säljer grönsakerna här. Ja, ni ser, det är inte värt någonting, nästan 15 kronor, 6 kronor. 3 kronor, det är inte värt någonting. Ananasen då? Nej, 12. Kan jag utveckla någonting? Ananasen kan jag utveckla så den kanske blir värd lite mer. Kan jag göra det här? Nej. Nej. Någon på den annan trädet kanske? Nope. Prata med växt kan vi göra. Varför inte? Den där kan inte utvecklas. Nej. Nej, men som sagt, hennes trädgårdsfärdighet kanske inte är tillräckligt hög ännu för det. Men det kommer väl. För det är ju nice när man kan tjäna lite pengar på det. Jag tror vi ska testa och teckna någonting faktiskt. Kanske en illustrerande målning. Vi börjar med en liten tror jag. Hon är ju trots allt, det är typ första gången hon tecknar så att hon börjar smått tror jag. Men jag älskar den här nya teckningsstilen, just att man kan göra illustrationer. Jag tycker den är så himla fin. Det är så fint att bara hänga upp enkla skisser på väggarna och sådär. Nu är plattan på, blinkar. Den är extremt stor, den ser ganska tung ut.
Nej, men det blir nice, för hon har alldeles för länge... Ja, här ser ni stilen som en teckning. Ja, vilken söt liten gubbe. De är fina att hänga upp på väggarna, de här. Jag skulle verkligen vilja fortsätta renovera huset. Jag har planer för det. Jag skulle vilja göra ett växthus på ena sidan huset här utanför köket. Så de kan odla året runt. Och sen skulle jag också så himla gärna vilja lägga på en övervåning också. Eftersom det ser ut som att huset har lite potential för att expanderas uppåt. Så det skulle jag vilja göra. Men hon har ju bara 2300 simdaler nu när hon har köpt den här plattan. Så de räcker ju inte någonstans just för tillfället. Jag kanske skulle kunna få dit ett växthus för de pengarna. Men det är knappt. Jag tror vi bjuder Navai på en dejt faktiskt och umgås lite grann. Nu har vi trots allt en ledig dag och jag känner att det är så fint väder och det vore nice att åka till stranden med henne. Så det tycker jag att hon ska göra. Hennes nya kärleksintresse. De passar så himla bra ihop tycker jag. Så att, det blir nice. Så sticker vi iväg och vi har ju varit en del i hennes eget hemkvarter. Så varför inte åka till den här lite lyxigare delen med det här spat som en av er har byggt. Jag har visat det i ett tidigare avsnitt också. Så jag tror vi tar det faktiskt. Ja, kram. Så mysigt. Nu kan de catcha upp lite igen sen senast de sågs. Vi ska se vad vi ska hitta på. Har hon något jobb, tror jag, va? Jag kommer inte ihåg om jag vet om det. Det kanske visar sig så småningom. Vi tar en liten kyss efter att de har pratat lite grann. Och jag tror inte de ska hänga så mycket där inne på själva spat, utan vi hänger här ute istället nu när det är så fint väder. Förra gången jag var här så var det ju kallt och storm med åska och ösregn, så nu passar det perfekt att hänga här ute på stranden. Så jag tänker att de kan kanske ta en massage och sitta här i stolen och sådär. Vi kanske ska börja med lite lemonad faktiskt. Så jag blandar någon liten citrusbris. Det låter gott. Det tar vi. Och så kan vi sitta tillsammans. Mm, man får blanda själv på det här spat. Så får man den smak man vill ha. Det ser gott ut ju. Väldigt grönt. Häller upp lite grann. Vi ska ta en dryck också såklart. Får vi se om Navai också tar någonting. Här kan hon sitta nära varandra. Oj. Oj. Nej men oj. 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 Nej men bestäm dig, Amelia, bestäm dig. Oj, oj, oj. Vad är det som händer? Ta drickan, så ja. Bra. Skål då. Navai har inte tagit något, men det gör ingenting. Vad ska vi prata om nu? Vi kan ta lite lite flört, det vill daten eventet att vi ska göra. Hur får man dem lekfulla samtidigt? Det är så dåligt på, jag fattar fortfarande inte det. Men vi testar lite rackartyg. Uppträd som sjöjungfrur. Starta befängt rykte. Vet inte, det känns inte riktigt som Amelias grej med liksom sånt. Men kan man bygga något sandslott tillsammans också? Kanske. Utbringa skål. Där var sandskulpturen tillsammans. Vi tar bort den där andra. Ja, vi får se. Men flirta lite grann. Vi får se om jag lyckas få dem lekfulla då. Jag brukar ju aldrig lyckas med det. Men skitsamma. Det kommer nog bli en bra dejt ändå, tror jag. De har så himla trevligt ihop. Det tar aldrig slut på samtalsämnen. Så söta. Fina tjejer. Skål. Jag älskar när simmarna skålar. Det är så fint. Armen långt upp i luften. Blir det någon sandskulptur eller? Eventuellt? No? Jaha. Här blir det lite mys. Amelia har bytt kläder som ni ser. Och present. Åh, hon kan ge henne den där illustrationen hon gjorde tidigare. Det är ju perfekt. Men här får du mitt första konstverk. Varsågod, hoppas du blir glad. Det är så otroligt vackert ljus i den här världen. Jag älskar det. Vad ska vi ge mer då?
Det är en slängkyss. Ska vi be henne bli vår flickvän? Det vore trevligt. Oh. Kyss passionerat, kan hon göra det? Se. Ja, faktiskt. Passionerad kyss. Oj, nu såg jag inte. Blev de flickvän eller inte? Nej, törte du vår... Svarade hon? Jag vet inte. Jag kollade på någon, något annat ställe. Jag vet inte. Vi frågar igen. Oh, hoppas ingen blir sur nu för att hon typ redan har sagt nej. Men i så fall så borde jag fått upp en pop-up-ruta med hennes svar. Så att den kanske bara tog bort den interaktionen eller någonting. I don't know. Kom igen nu, får se. Vill du bli min flickvän? Ja! Mysigt! Yes! Vad roligt! Nu är de ihop. Kanske vi kan ta en liten massage här nere. Vad ska vi ta? Gud, det finns så mycket att välja mellan. Kolla! Fertilitetsmassage och sportmassage. Och... Vi tar den här med stenar. Och vi tar han, för det ser ut som att det är han som står där vid massagebänken. Yay, guld date! Det är klart vi hade det, den var ju skitbra! Så nu går väl Navai hem då säkert, skulle jag tro. Men vi tar massagen ändå som avslut på den här härliga dagen. Vi provar igen, jag vet inte vart den interaktionen tog vägen. Jag vill ha en stenmassagen, jag tror inte att jag har gjort det förut i... så är den där handduksklänningen är så weird. Oh, hon har så långt hår så han lägger lite stenar här under hennes hår. Oh, fint. Oh, han masserar med stenarna också. Oh, det här är en perfekt fototillfälle. Jag måste ta bort planbomben lite grann. Så ja. Perfekt. Det här blir en bra tumnagel på YouTube. Åh, oh, så skön. Åh, oh, hur ser det ut underifrån? Kan man se hennes ansikte här? Oh, kom igen. Så, åh! Oh. Creepy! Perfekt, vi tar lite bilder här också. Så. Trevligt, trevligt. Nice med massage. Se, nu är han klar. Gött, hon kommer må som en kung efter det här ju. Vilken jäkla toppendag alltså. Kan man... Ah, nej, jag orkar inte hälsa på honom. Jag ville bara ge honom lite dricks, men han har fått pengar för massagen. Så skitsamma. Ska vi bjuda hem Navai? Så jag hade ju tänkt laga mat, men Navai plockar själv mat ur kylen. Men det kanske kan få vara som en liten förrätt för henne, så kan vi laga mat ändå. För jag tycker det vore trevligt om de kan äta middag tillsammans. Vi lagar här först bara. Vi fick en uppgraderingsdel igen. Jag tror vi har ett gäng. Vi kör ett litet skämt. Vi ska se, undrar om jag ska... Vad ska vi laga här då? Du. Det rullar långt ner. Oh. Kronspel, vad är det? Det måste vi testa. Det får det bli. Det har jag aldrig gjort i det här spelet förut. Jag har aldrig sett det. Undrar om det har kommit med något nytt paket eller så. Det ser så söta ut. Oh. Skrattet ser inte så äkta ut när de kastar iväg en skratttår. Sådär. Nej men kom igen. Vad händer med maten? Det börjar bli sent. Du måste laga mat. Vi testar igen. Jag blev distraherad av skämtandet. Så. Nu tar vi en sån, bra. Fram med ett köttpaket. Då ska vi se vad hon hittar på här. Ja, bra. Trevligt, trevligt. Gud, de har så otroligt trevligt tillsammans. All right. Det är... Oh, det ser lite läskigt ut. Det är så här kött i sås. Eller köttsaft. Men det blir nog bra. Vi sätter på lite musik också. Blues blir bra. Kan vi fortsätta prata lite grann. Skämta lite. Berätta en otrolig historia. Nu har det blivit smutsigt här. Nåväl, vi kan ställa det sen. Åh, vilken jokester du är, Amelia.
så animerat samtal här. De är så fina ihop. Kolla vad de har trevligt. Jag njuter. Så, laga mat nu. Wow! Gud vad hon stylar. Försöker imponera lite grann. Så. Ja, kom igen nu då. Se till att slänga in det där i ugnen någon gång. Så det blir färdigt. Kom igen. Kom igen. Så ja. Där. Bra! Klockan är mycket, men det får bli en sen middag. Oj! Oj! Vad är det som händer? Så ja. Matlagningsnivå 9. Och nu kan hon göra kycklingbok. Det känns inte som att det är nivå 9 kanske, men visst, det där kan jag inte ens uttala. Åh, kolla här. Spännande. Vad fint. Titta. Det där var helt nytt. Det där har jag som sagt aldrig sett förut. Så vi kallar till bord så här. Så får Navaj äta lite till. Trevligt, trevligt. Det ser väldigt intressant ut med den här köttringen runt kanten. Och så ser det ut typ som... Ja, det är en ring av kött och sen ser det ut typ som potatismos i mitten. Lite grann som en shepherd's pie, fast annorlunda. Så, grymt. Då kan de sitta här och prata lite grann. Nu är det mer som ett köttben på tallriken. Så, berätta skämt om rymdvarelser kanske. Och, berätta lite andra saker. Och de är så flörtiga och mysiga. Gud, ändå om hon vill sova över här. Det vore väl trevligt. Se vad det finns för alternativ. Ge lite matlagningstips. Undra om de andra simmarna faktiskt ökar sin färdighet genom att man ger matlagningstips. Det hade varit coolt, men jag vet inte om det funkar så. Vi byter till ny disco. Lite annan musik. Ja, men det hade varit fräckt, men jag vet inte om spelet är så avancerat. Kan tvätta händer. Och kolla, jag erbjöd Navaj att sova över. Hon gick faktiskt och la sig. Det är ju ett under. Kan borsta tänderna och lite sådär. Och städa undan disken. Då kan vi ta bort. Vi kan ta bort den, tvätta händer kanske. Resten kan få stå kvar. Så kan vi öka hennes hygien lite grann. Men det är ju ett under att Navaj ligger där borta i sängen och sover. Det är... Man brukar aldrig lyckas med det. Alltid när man ber simmar sova över så sitter de typ och spelar dator hela natten eller någonting. Det här kan vara den första gången som en sim faktiskt har gått och lagt sig. För mig. Inte i världshistorien. Men det kanske är en fördel att de har hängt med varandra hela dagen. Så jag har haft lite koll på att Navaj inte har sovit tidigare. För annars så skulle det säkert inte ha funkat. Så hon kan också gå och lägga sig. Borsta tänderna. Det ser ut som att hon har tomteskägg. Bra dag, Amelia. Kolla vad hon är nöjd. Hon har en ny partner. Hon känner sig så himla uppfylld efter det här. Med massagen och alltihop. Gud vad härligt. All right. Det är nästa morgon och Navaj är uppe med tuppen. Verkligen. Men Amelia kan få sova ut. Så färdigt. Det kanske kommer vara så. Navaj kanske är morgonpigg och Amelia är kvällstrött. Eller kvällspigg menar jag. Åh, hon städar! Vilken ultimat flickvän. Vad omtänksamt. Att hon hjälper till lite grann. Nice. Ja, så snällt. Men hon är en bra sim, Navaj. Det är hon. Men ja, hon kanske är uppe med tuppen och Amelia är såhär nattuggla. Det skulle kunna vara en lite rolig kombination faktiskt. Men nu får hon kliva upp. Vi byter kläder. Vi kan ta den gula kanske. Så, och sen kan vi spela lite schack med henne. Delta i parti. Så kan de spela lite grann tillsammans. Jag trodde hon lyssnade på schackpjäsen. Men hon bara knackade mot huvudet när hon funderade. Lite flörtande kanske. Det här kan vara ett gemensamt intresse. Diskutera danstekniker. Berätta idéer. Ja, de har hängt med varandra så himla mycket nu. Så otroligt trevligt.
kan de utöka sin schackfärdighet lite grann tillsammans också. Hur bra som helst. Små sköldpaddornas kläckning! Vi måste åka dit! Avbryt allt, avbryt allt! Vi ska åka och titta på sköldpaddorna, hörni! Ja, vad är de? Vad är de här? Och kolla! Åh, fint med alla flaggor och... du måste vara här! Okej, vad kan man göra här? Jag är så exalterad. Heja på små sköldpaddor. Kommer de fram här nu då? Ja! Ja! Nej! Bort! Bort, Axel! Vi har inte tid med dig just nu. Åh, titta! Oh my god! Det här är så mycket tack vare Amelias arbete här. Hon har ju städat och tagit hand om den här stranden och förbättrat miljön här. Och nu kan små sköldpaddorna kläcka så de är så gulliga. Jag trodde man skulle se mer så här äggen på stranden och att till slut så skulle det kläckas. Men det är som ett helt event. Alltså så himla gulliga. Jag ska titta på dem. Det blir gott om bilder nu i det här avsnittet. Så kan vi undersöka också, passa på lite grann. Hon kan inte hålla sig borta från jobbet. Här finns en till folla också. Ja, lite flaggor och vad fint. Hon kan inte hålla sig borta, det är verkligen hennes passion det här. Med marinbiologin. Hon är också exalterad. Jag håller med dig, Amelia. Det här är otroligt. Helt otroligt. Vi ska titta på dem från andra hållet. Det sticker om. Bye bye. Så duktiga. Vad glad jag blir. Det här var underbart. Sulani är underbart. Det är hur många som helst. Det tar aldrig slut. Hejdå. Kanske hon kommer träffa de här när de är äldre sen. De här sköldpaddorna kommer bli äldre än henne säkert. Sköldpaddor blir ju väldigt gamla. Då ser jag, vart har vi Navaj? Har hon dragit eller? Ser inte henne, va? Where are you? Oj, här kommer det folk. Oj, det kommer ett helt tåg av folk här. Det blir till och med spår i sanden. Vi får se, vart är hon? Navaj, hallå? Hallå? Inte här? Nope. Okej. Okay. Ah, ja. Vi kanske kan locka hit henne på något sätt. Gå hit. Tillsammans borde vi ju kunna göra. Då kanske hon kommer. Åh, sällan Kamala är här. Va? Hallå, försvinn. Även om vi går hit tillsammans så kommer Navaj dyka upp. Hon är säkert kvar. Jag gillar att vi inte har pratat med Kamala en enda gång. Efter att de gjorde slut. Hon är alltid i närheten. Men nåväl. Vi fortsätter ignorera varandra. Låtsas som att vi inte ser henne. Cool platta. Vi tittar på de olika typerna av bergarter och så kanske här. Så, nej men det här var ju superspännande. Gud, så fint. I love it. Så, nu har Navaj också anslutit. Jag vet inte vart hon har varit. Istället för att titta på sköldpaddorna liksom. Åh, vi måste dela. Hon är så stöttande. Amelia bara, kolla på sköldpaddorna! Navaj bara, gud vad fint! Grattis! Vi kan kramas lite grann över sköldpaddsbebisarna. Bra jobbat, älskling! Ska heja på dem igen. Oh, här blir det flörtigt igen. De är så kärleksfulla. Ja, så fint. Vad kan vi göra mer? Myspis i vattenfall. Vi börjar med en kyss, men det måste vi göra. Det är dags, nu när de är ihop och allting, tycker jag. Se om hon är på. Yay! Kul. Det blir bra. Jag älskar att det är så mycket folk här borta vid den andra follan.
som bara står här och är superexalterade. De ser inte att Amelia och Navai smiter iväg i bakgrunden. Till vattenfallet. Dun, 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 dun. Snygg panorering här över hela ön. I like it. Det är väldigt filmiskt. Så. Och här var det folktomt. Det är bra. Det kan behövas. Det ser liksom smutsigare ut på ön. Nu känns det som när det är såna små skräphögar här och var. Men det kanske inte är det. Så. Vi hoppar in här. Ska vi se hur det ser ut? Jag har ingen aning. Väldigt spännande. Oh. Oj. Oh! Hennes första myspis. Ja, men det var väl på tiden. Verkligen. Så fint. Det ser väldigt farligt ut. Det är också perfekt för en tumnagel. Vi får se vad jag väljer att göra för bild till den här videon. Det har ju ni redan sett vid det här laget, men jag har väldigt många alternativ just nu, känns det som. Det är massage och det är sköldpaddor och det är hjärtan i vattenfallet. Väldigt mycket. Det händer väldigt mycket i det här avsnittet. Så! Mysigt! Hon kan ju faktiskt passa på att duscha också eftersom hon har dålig hygien. Åh! Glasögon! Det har jag inte sett på henne förut. Vad fint! Det passar henne. Ja, du stinker. Men ja, fint. Snyggt. Okej. Du. En liten dusch. Vill vi göra något mer? Ja, vet inte. Nej, vi ska inte ägna oss åt en massa sådana här jobbgrejer. Men vi kan ju fortsätta umgås, såklart. Oj, Annette, hennes mamma ringer. Vill du komma och hälsa på? Jag gillar inte att blanda världar, men ja, varför inte? Hon kanske ska presentera sin nya tjej för familjen, så vi kanske ska ta och åka dit faktiskt. Vi ska se, vart är hon någonstans? Här är huset då, julprylarna är kvar. Be om ursäkt för det. Det har gått ett halvår sedan jul, men visst. Amanda är här, hennes lilla syster i alla fall. Hoppas hon inte åker iväg nu när hon går ut genom ytterdörren. Vi får se, jag hoppas hon stannar kvar. Men som sagt, ignorera julsakerna. Ska vi se om vi hittar föräldrarna också här någonstans. Vi kan ta och göra en liten kärleksdrink så länge. Jag ser dock inte till någon förälder, men huset är ju så himla fint. Jag älskar det här huset. Så senast hon var här var när hon firade jul. Hallå, är det någon människa här? Nej. Nej, det ser extremt tomt ut. De kanske är på jobbet, men de dyker väl upp snart antar jag. Ding, ding, ding. Ja, Amanda är kvar. Hon får ansvara av någon anledning. Jag vet inte vad hon har gjort. Vi kan gå på toaletten. Får se om det dyker upp någon förälder här snart. Vi kan fortsätta dricka också. Kanske inte på toaletten, men efter toaletten. Och alla brasor är tända och allting. Det är, fast det är högsommarvärme. Kokhett utomhus. Kan vi prata lite grann med Amanda då, lilla systern. De har inte världens bästa relation kanske. För de har inte sådär gemensamma intressen och så. Men kan skämta lite grann. Tror att de förstår sig inte riktigt på varandra. Men det kanske är enklare att umgås nu när de inte bor i samma hus längre. Jag är så himla förtjust i Amanda också. Jag tycker hon är en så gullig sim. Nu ska vi se. Kram. Oh, hon tog en kram. Det var inte jag som valde det. Vi kan skrämma henne. Rackartyg känns perfekt mellan syskon. Kan jäklas lite grann. Se. Inga föräldrar på plats ännu. Nej. Man var ju stå i badrummet. Okej. Okay. Yes, men jag vill se när hon skräms. Och ska vi starta ett rykte eller någonting kanske? Ja. Det blir bra. Skratta åt lilla syster. Schysst. Michi Parsifei. Froben i bau. Shalbo Bempi Guans. Slefenage Lamina. Vi kan ge henne relationsråd. Åh, oh, vad flörtigt det blev igen. Det var inte meningen. Så, nu får vi flörta med sin tjej då. Nu har Annette kommit hem från jobbet. Yay! Så bra!
då ska vi ropa på henne då så hon kan komma in. Jag undrar var pappan är. Klockan är ju över 18. 6:30 nästan. Jag trodde inte han jobbade så länge, men tydligen. Men då så, hennes mamma har hon inte träffat sen jul tror jag. Så det är länge sedan nu. Så det var väl på tiden. Lite märkligt bara att bjuda hem någon när man inte är hemma själv. Men visst. Så vi kan snacka lite med henne. De kramas. Vi kan prata om vädret. Vi kan skämta lite grann. Och var tog Navai vägen? Om vi vill presentera dem för varann. Hallå? Vi ska se. Okej, jag anar vart hon är någonstans. Vi får se. Ja, hon sitter vid datorn. Jajamän. Vi ropar på henne också så kan hon. Oh, komedinivå 7. Jag tänker inte Amelia som en så här jätterolig sim, men gud vad hon börjar bli supersim nu. Hon har ju hög nivå på flera olika skills. Berömd klädstil. Ska vi se. Det är, om vi kan inbegripa alla i samtalet här så kanske det. Vi kan låtsas som att de hälsar på varandra i alla fall. Ah, jag vet inte om det gick. Men nu har de väl typ träffat varann. Så kan vi ta och åka hem sen igen faktiskt. Så, vi lagar toaletten. Hon är bra på att fixa grejer också. Kan vi käka lite mat. Äter samma som dagen innan. Laga. Fixa. Så. Fick en standard uppgraderingsdel. Jag tror inte att det är så stor mening att ha så här många av dem. Man behöver lite olika typer. Sen använder man de här delarna när man uppgraderar möbler och sådär. Men 7 stycken kan jag inte tänka mig att man behöver. Så vi kan behålla 2. Sen så kan man ju ha fler sorter också. Men ja, det blir nog bra. Lite mat. Som sagt, myskväll. Kan städa här. Okej, jag blev verkligen yogasugen av den här plingiga musiken. Så hon kan avsluta kvällen genom att göra lite härlig kvällsyoga här ute i mörkret. Gud, vilken dröm. Så fint. Kom verkligen i sån mod av musiken. Det är ett tag sedan hon gjorde yoga också. Jag tror inte att hennes färdighet är så jättehög ännu, men hon ser väldigt rutinerad ut. Hon ser inte osäker och förvirrad ut som man kan göra när man är ny på någonting. I verkliga livet. Så ja. Sjukt centrerad tjej. Bra. Där. Undrar om jag ska testa att gå in i första personsläge här. Det har jag inte gjort. Oh. Kolla, drömutsikten. Så fint och med stjärnhimlen och... Gud vad härligt. Åh. Stående hunden. Jajamän. Kolla, nu blir hon fokuserad. Hon har ju haft världens bästa helg typ. Det går inte att ha en härligare ledighet än vad hon har haft nu. Men som sagt, jag tror inte hon har så jättehög färdighet i det här. Men hon ser ju väldigt proffs ut måste jag ändå säga. Jag ska leta efter den och se vart den är någonstans. Karisma, matlagning, där, sundhet, 4. Ja, så som sagt, inte så superhögt. Det finns verkligen rum för improvement. Så kanske hon kan bli proffs på det också så småningom. Det räcker nu. Vi kan stänga av här och gå och lägga oss igen. Så får vi se vad nästa dag kan ge när hon ska tillbaka till jobbet. Woop, woop. Befordrad till fiskerispecialist. Nu är hon på nivå 9 i karriären. Lite mer lön. Lite nya möjligheter. Med saker de kan göra på jobbet. Och nästa pass är på tisdag 8:00. Vilket är just nu. Nice! Äntligen! Hon ska undersöka naturlivet. Och ja, det där gamla vanliga på jobbet. Men faktiskt inga nya... Inga nya nivåer som ska uppnås. Det var ändå lite förvånande. Jag trodde de skulle kräva typ
nivå 10 i logik eller någonting nu för nästa befordring. Nej, så det här bör nog inte bli allt för svårt. Tror jag. Schysst, vi kanske ska bjuda hit Navai bara lite snabbt och berätta de goda nyheterna. Jag vet inte, det känns som att det är en befordran som man vill fira efter att hon har kämpat så hårt nu den senaste tiden. Jag tror det är dags att ge Amelia en ny makeover snart också. Eller makeover, men lite nya kläder. Vi har sett så mycket av det hon har i sin garderob just nu. Fastän jag bytte hennes garderob ganska nyligen. Men... Hon kommer över direkt. Trevligt. Den såg lite torrt ut. Kanske kan utveckla den och vattna alla. Så. Jobba lite grann på våra trädgårdsskills. Kan vi skörda också. Det växer så himla fort. Här kommer Navai. Hon var väldigt snabb. Romantisk. Vad ska vi ta? Vänlig. Ska bara hälsa lite grann. Där, krama kärleksfullt. Perfekt. Som man gör med en familjemedlem. Det var en riktig så här grattiskram. Bara, grattis befordran. Kan det vara dags att flytta ihop nu? Jag tror det. Visst är vi redo för en till sim i det här hushållet? Jag är väldigt redo i alla fall. Jag tror att ni också är det. Ska vi se. Vill ni flytta ihop? Det är väl dags? Ja! De flyttar in tillsammans! Yay! Då väljer vi Navai. Hon tar med sig nästan 20 000 simdaler. Yay! Ja, då kan vi äntligen renovera det här huset. Kul! Det utvecklas bra nu. Grattis tjejer, jag är så glad för deras skull. Nu bor de ihop. Åh, hon känner en annan tjej och Amelias pappa. Hon har inget jobb. Hon vill ha en stor lycklig familj. Hon vill köpa barnprylar för 1000 simdaler. Okej, du kanske ska skaffa barn först. Hur är det med färdigheterna då? Ja, men hon har lite grann i tv-spel och trädgårdsskötsel och lite sånt där. Så ja, det skulle vi kunna utveckla. Hon har målningen som Amelia har gett henne. Vad fint. Hon är familjeorienterad, god och pjoskig. Ja, men nice. Då ska vi skaffa ett jobb till henne och ge henne också en liten makeover till nästa avsnitt. Jag tror att läraryrket skulle passa henne. Tror inte ni det? Jag ser verkligen Navai som en underbar typ lågstadielärare eller någonting. Hon är så mjuk och fin och snäll. Så det tror jag skulle passa henne. Men det tar vi nästa gång och då ska jag nog också börja med en liten speedbuild-renovering i början på nästa avsnitt tror jag. Så får ni fortsätta kommentera vad ni tycker om Let's Playen tills vidare. Så ses vi snart igen. Ha det bra! Hejdå!